Hej och välkomna till Bankel i Hamra. I dagens avsnitt ska vi bygga oss en riktigt, riktigt fin fågelholk. Men som vi alla vet så tar det ju ganska lång tid att bygga en fågelholk. Så då är det ju tur att jag redan förberett en färdig här. Ja, och då är ju frågan på alla släppa såklart. Var ska vi hänga denna fina fågelholk? Kanske på spiken här eller? Vad vet jag. Den enda som egentligen kan svara på det är ju en riktig fågel. Vilket leder oss till doktorn. Så, nu är jag alltså genomgått operationen som har gjort mig till en väldigt, väldigt fin fågel. Allt för att jag verkligen ska förstå vart jag borde hänga upp min fågelholk. Det tråkiga med den här situationen är att fåglar inte har hjärnkapaciteten som krävs för att tänka på det här sättet och att jag när som helst kommer slukas av mina nya djuriska instinkter och... Nu verkar det som att jag blivit skjuten och ska ätas, vilket är en ganska vanlig men ändå tråkig del av ett fågels liv. Man kan ju kanske tycka att jägaren borde sett att under alla fjädrar så var jag ingen fågel, utan en helt vanlig människa som genomgått en ganska dålig fågeloperation. Vänta lite nu. Nu ligger du där och pratar ju. Är inte du en fågel? Jo, bra. Det var bättre. Ja, jag vill ju verkligen veta vart fågelholken ska sitta, så jag tror att jag låtsas vara en fågel en liten stund till. Ja, nu ska vi se. Mumma. Ja, om ni följt stegen tillsammans med mig så borde ni också hamnat i himlen. Men ett klassiskt misstag är att råka hamna i helvetet istället. Och om ni gjort det så kan jag tyvärr inte hjälpa er. Och ni kommer antagligen vara fast där. Men till er andra, lite mer lyckligt lottade, så är det nu dags att försöka ta sig tillbaka till jorden igen. Och det gör man enklast genom att ta över himlen och skriva om dess regler. Häng på. Sådär ja, då är vi äntligen tillbaka i vår levande människokropp här på jorden. Och våra erfarenheter som fågel har lärt oss att det bästa stället att hänga upp en fågelholk på faktiskt var här på spiken. Och det är i alla fall så jag bygger en riktigt fin fågelholk. Det var en sketch från oss i I Just Want To Be Cool. Nya sketcher varje lördag. Klicka på prenumerera om ni inte vill missa en ny sketch. Vi har också en app där vi släpper våra sketcher en dag tidigare. Kolla in den. App Store, Google Play. Hej då.